Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Nu ska jag gå runt här och så ska jag med pappa. Då kör vi. Med i en video nu. Det är jättekrasligt, men det är rätt skönt. Just. Då ska jag med pappas strippblock. Det. Ja, då var vi här. Och det var någon där borta som tittade på mig. Stunt samma det var. Och där. Hallå! Det är YouTube! Välkommen in, Dobby. Ja, tack. Nu är jag här, och det är min pappa. Pappa lite. Är det du? Kom då. Dogge skojar med pappa. Aha. Så är det. Hej allihopa. Ja, det är pappi. Här är min pappa. Åh, vad bra bild. Nu fick vi fint väder. Perfekt. Till den här vloggen. Det är ju ändå sommar. Och vad händer med månad? Mallorca. Då åker vi utomlands. Nice. Vad tycker pappa om det? Jag tycker det är nice. Ja, det tycker pappa också. Yes, så det känns bra. That's good. That's so good. Det är fint väder idag ute nu. Nu kom det sol. Gillar pappa regnet? Nej. Nej, han gillar sol. Sol och värme. Nej, snö, du älskar vintern. Nej. Jo, det gör du. Jag älskar verkligen vintern. Det alltid var sommar. Alltid. Ja. Ja, men det var den här videon. Gilla. Prenumerera. Kommentera vad ni vill se med pappa nästa gång, så vet jag det. Ja. Se på ringklockan där jag gillar. Kommentera vad ni vill se i nästa video. Glad sommar på er. Hej då. Ha det bra. Hej då.